Ja, Jesper har provat Blizzard Rustler 9. Vad tycker du om skidan? Jag vill ju börja med att säga att jag har ju provat Rustler 9 förut. Så det här är ju en ny version av den. Det har inte hänt jättemycket, men man har fortfarande förstärkt den längs med skidan. Förstärkningen som har varit under foten har man kortat ner. Så att den är längre, eller den är närmare bindningen. Det gör ju att skidan blir lite mer förlåtande även den här. Så den blir mjukare in i sväng. Jag upplever att den är väldigt lätt sväng. Jag tycker det är lätt skida överlag. Man kan få förhållandevis korta skärande svängar trots att det är 0 mountain-skida. Vi har en radie på 17 meter. Jag provade 180, passar mig bra, jag är 181. Jag tycker att det är en helt okej skida. Och du säger att den är förstärkt, man ser nästan mönstret här. Är det titanal den är förstärkt med, eller hur? Precis, titanal på kanterna, det är det man ser här i den lilla, vad ska man säga, revan som blir i skidan. Så ser man även här att det är en rev också, men det behöver man komma. Vi får se om vi har någon close-up sen där man ser den här då, men märkbar skillnad. Jag tycker att skidan, den håller sig bra på kant. Jag gillar att åka mycket på kant, prova ställa på den som bara den, och jag tycker att det står sig bra. Så den är vridstyv, responsiv, inte riktigt någon vidare flex ut ur sväng, men jag tycker det funkar ändå. Det är inte riktigt där den ska skina heller. Jag tänker på, det ser ut som att den har en ganska ändå relativt kraftig rocker i nosarna. Hur upplever du att det fungerar? Den går säkert bra i lösningen. Vi har inte provat den i lösningen. Men framförallt i sväng så det blir mycket sväng för att vara en normal mountain. Så att, jag tycker den blir lekfull på det sättet att det går att svänga mycket med. Det är väl det jag kan säga om just rockerprofilen. Apropå lösning, vad har vi egentligen för underlag här i Vemdalen idag? Det är ganska löst på toppen och så kan det bita på under, så att det går att ställa skidorna rätt så styggt idag och ändå få fast dem, så att det är perfekt för det. Speciellt Hovdebacken, så att nu kan jag säga det för att det här kommer släppas i efterhand, men vi vill ju helst inte att folk åker i den just nu då. Ja, men grymt. Vad får den för betyg? Nej, men den får en otroligt stark 4. Inte riktigt 5, men en 4. Ligger och snuddar vid en 5 alltså. Ja, men tack! Erik, du har också testat Blizzard Rustler 9. Stämmer bra. Vad tycker du om den? Ja, men jag tycker att det är en trevlig skida. Den är, upplever jag, ganska dämpad och trygg när jag åker. Jag kan köra på liksom olika svängar, lite stort, lite mittemellan, och jag går på lite sladd och lite skär. Och jag tycker att den funkar. Men jag saknar det lilla extra svunget. Jag tycker att den är lite för som trygg för min åkning. Jag skulle vilja ha lite mer lekfullhet. Men det saknar jag. Men en bra skida. Ja. Hur upplever du den här rockerprofilen som ändå är ganska väl tilltagen på den här skidan? Ja, men jag tycker att den ger ju en fin initiering in i sväng. När man kantar så får man liksom hjälp in i svängen, och den är trygg. Den ligger kvar där, den försvinner inte. Och det är ju kanon för nu. Alltså det går ju knappt att misslyckas i backen. Så att jag har liksom inte fått känna på så här uppkört eller liksom massa lösningar. Men i pisten så tycker jag den hjälper till att få en fin sväng. Vilken typ av åkning har ni hunnit med på de här åken? Är det bara pist eller hinner ni vara lite utanför också? Hur ser det ut? Nej, men det har blivit piståkning. Det har det blivit. Och den är ju som sagt toppfin. Alltså det är hård botten, så är det lite löst uppe på, så att man får ju otroligt fina svängar. Och det går att trycka på, det går att kanta, det sitter fast. Så att det är jäkligt rolig innebandsåkning alltså. Okej, Blizzard Rustler 9. Vad får den för betyg av dig? Ja, men eftersom jag saknar lite svung, men det är ändå en bra skida, så får jag väl säga en svag 4 då. Tack så mycket. Tack. Cornelia, du har provat Blizzard Rustler 9. Hur var de? Jag tycker att de är supersköna. Väldigt stabila, går att ha högt tryck på dem. Ja. Om du jämför, du körde ju nyligen Mindbender 96. Om du jämför de två mot varandra? Jag tycker egentligen att de är rätt så lika. De här är ännu lite längre, och jag sa på den senaste att det kanske var i längsta laget. Så jag känner väl att så här, vid vissa partier så var de lite skakiga, men det är nog mer att jag kanske inte riktigt har exakt den typen av längd som den här skidan bör ha. Men väldigt stabila och går att verkligen bränna på hårt på. Det känns som liksom
osmidiga och inte så lekfulla på grund av längden, eller hur? Vad skulle du säga om det? Alltså jag tycker ändå att de är lekfulla. Jag har kört några kortare svängar med dem också och jag tycker att de ändå reagerar och liksom gör bra respons på det. Men alltså det blir lite för långt. Det blir lite att jag kanske nästan behöver göra en sån hoppsväng nästan. Men nej, jag tycker att de är stabila och liksom svänger bra. Vad får de för betyg? Jag skulle säga en 4. 3,5-4 kanske. Vi säger 4 då. Ja, då står jag här med Claes från Blizzard och ett par Rustler 9. Claes, berätta, vad är det här för typ av skida? Det här är en freeride-skida som Rustler har ju funnits med oss i 6 år. Till nästa år nu kommer äntligen uppföljaren, en helt ny skida. Ny träkärna, ny layup utav metallen. Så en helt ny produkt, nya mått, nya rockervinklar, allting sånt. Och vilken typ av skidåkning passar den här skidan för då? Det här är en freeride-skida, så den här är ju hela berget. En skida för allt, mer eller mindre, som är något lättare än sin föregångare. Inte en hybridskida, men en lätt konstruktion ändå. Okej, ja men tack så jättemycket.